Och Då ska jag lösa intervallet 0 till 360 grader. För vilka vinklar sinusvinkeln blir 0,71. Jag tar sininvers på båda sidor eller jag tar arcsin. Det är samma sak, det är bara två olika sätt att skriva det här på. Sådär. Och så sen så räknar jag ut det här Så får jag den första vinkeln. Sin invers. 0,71, 45,23 det blir alltså ungefär detsamma som 45 grader. Och Den andra vinkeln då, den får om jag tar 180 grader. Minus den här första vinkeln som är 45 grader. 135 grader. Så där har jag min ena vinkel och där har jag min andra vinkel som gör att sinus för de vinklarna blir 0,71.